vad ska vi hitta på att göra nu när det är karantän? Jag är så less på att sitta i karantän. Är du och det? Jag torkar blomblad och det är lite fåglarna vad jag har haft för mig. Ja, men det är ju de rena i alla fall. Men bara, men... Och städa och städa och städa. Men du! Hedvig och Tyra gjorde ju en städmaskin åt oss, minns du det? Vi skulle, och den var ju för under soffer. Ja, där har jag inte städat än. Ja, men du, då skulle vi kunna ta fram den och så får du städa med den. Eller vi får ju hjälpas åt bägge två. Ska du hjälpa till att städa? Jo, men jag är ju duktig med städmaskinen. Dagens nyhet nummer 1. Jag hämtar den så sätter vi igång. Den var det på hela tiden. Gud, så dammigt det var. Oj. Här är det bara hemskheter. Det bara åh, där får vi städa ordentligt. Gud ändå, jag har aldrig sett den här. Det blir väldigt rent nu, faktiskt. Ja, nu har jag städat där, då får du ta på din sida. Det var en vansinnigt fiffig maskin där. Kom du då upp med din tjocka mage. Oj, så snyggt det var. Har du städat klart nu också? Ja, men bra. Jag ska ta andra sidan imorgon. Ja, perfekt. Ser du, här är ju deras städmaskin. Titta så listig han är med en mjuk borste här. Och så lite hårdare tandborstar. Och skulle inte räcka så det är en nagelfil här om det är något riktigt hårt. Du, de har tänkt på allt. Jo, och så är det lampa för det är ju mörkt under sofforna, vet du. Ja. Och så... Då är det här en baklyse och så man ser vad som är bak. Ja. Och så är det bekväma handtag här i sån här plast som man kan hålla i. Det var en fiffig. Listigt. Mycket fiffigt. Men du, det ringer på dörren. Tror du det har kommit något brev? Det låter som någon är i posten. Jag ska kolla. Bra, gör det. Jo, jag ser det ligger ett brev där. Ja, det är till mig. Det är till mig. Va? Ja, ni är inte. Britt-Marie Hansén, Skellefteå. Oj, oh. Vi ser vad som står i det. Vi tar det till bordet för att se. Ja, det gör vi. Nu har vi ju fått två brev. Ett från Tyra och ett från Hedvig. Och det här är ju från Hedvig och det där från Tyra. Ska jag öppna det, tyckte du? Jo, gör det. Får vi se. Hej, mormor och morfar. Som ritat igen. Oj, lägg ner det på bordet för kameran ser det också. Så där. Snyggt. Åh, titta. Det står mormor. Ta kort på dig och morfar, för jag saknar er. Ja, på kuvertet står det ju 93131 Skellefteå. Britt-Marie Hansén. Men du, vi har ju inga kort. Hur ska vi göra då? Ska vi ta bilen och fara dit? Nej, du, man får ju inte vara ute och slänga med bilen i onödan eller i karantän. Ja, just det. Men om vi skulle försöka hoppa upp högt och så försöker vi flyga dit, då kan de ju ta bilder av oss med sväg i luften. Ja, man flaxar nog så kanske det går. Ja, men vi gör ett försök, men då måste vi ta på oss varma flygarkläder först. Ja, så gör vi. Mm. Men skynda dig nu. Har jag börjat flyga? Vad står du? Ja, jag är ju uppe och flyger. Men vad ser du? Jag ser det ju inte. Du flyger fel håll. Kom hit. Nu kom jag, mormor. Full fart. Ser du, Britt-Marie? Kalle ut och räfsa gräsmattan. Men titta, där kommer Tord och Britt-Marie och flyger. Hej Kalle! Vi ska ta in Hedvig och Tyra flyger nu! Gud, vad här! Kolla där! Hej!
Tord och Britt-Marie, hej! Ah, hej på er själva! Hallå, hallå! Vi ska flyga till Hedvig och Tyra. Titta, nu är vi på serenadvägen. Ja, det är ju... Och där ser jag Hedvigs och Tyras hus. Serenadvägen 18. Ja, vi flyger ner lågt och sen pratar vi tyst så de kanske inte hör oss. Får se om vi kan överraska dem. Ja, men de hör ju så bra. Och där är deras odlingar. Nu ska vi vara ganska tysta. Kanske vi kan smyga på dem. Ja. Visst? Och där såg jag någon leksak genom fönstret. Jo. Se där. Om de är bakom knuten här. Vi får höra och se. Om vi ser dem. Nej. Nej. Jag tror inte att det är någon hemma här. Ja. Jo. Det är tyst på det. Jädertupp. Nej, inte på altanen heller. Men kanske på framsidan. Ja, där brukar de leta maskar, tror jag. Aha. Nu ska vi se. Leta de maskar, tror jag. Men tyst, sa jag ju. Nej, jag ser dem inte här. Men då, på den här sidan av huset då. Kan de vara där? Nej. Och de gömser väl inte någonstans heller, för de vet ju inte att vi är här och flyger just nu. De vet ju inte ens att vi kan flyga. Nej. Och titta, cyklarna, deras är hemma så de kan ju inte cykla bort i alla fall. Nej. Vi får titta in i fönstret och se om de är där. Ser du någon? Nej, jag ser inte en kotte. Asch, då tror jag då far vi rent hem, flyg tillbaka, för nu är jag hungrig. Ja. Tjata. Åh, jag blir så trött av att flyga så här länge. Och så är jag hungrig, mormor. Ja, men jag har mat på spisen. Men vänta på mig, jag hinner ju inte med. Du flyger så fort. Ja, men det är för att magen är i vägen. Den tar emot. Men titta, du, där är lekparken. Kolla om tjejerna är där. Jag tror jag ser henne bli på Tyra. Ja, då flyger vi hem allt det fortaste vi kan. Ja, man kokar det. Johanna i parken, nu är vi alldeles snart hemma. Ja, men jag har tänkt flyga och titta lite på kulturhuset när jag ändå är uppe och far. Nej, men jag ska landa med detsamma, för du vet ju hur hungrig jag är. Jag har ju sagt det till dig många gånger. Ja, men du får lugna dig. Ja, nu landar jag då i alla fall, det gör jag, på mattan där nere. Jag kommer snart. Men vars är du? Du syns ju inte, är ju så hög. Kom ner nu någon enda gång. Ja, men du ser ju, jag kommer. Oj, slog det där mormor? Nej, men jag glömde ju fälla ut. Kom, så ska vi gå in här. Ja. Ja, men Hedvig och Tyra, det var ju otur att ni inte var hemma så ni kunde ta bilder på oss. Ja, men de får ju den här videon så det blir ju bra. Ja, då. Ha det så bra då. Hej då. Så goda korvar. Nu får du sluta äta. Du har ju ätit 8 nu. Ja, men jag var ju så hungrig. Ja, men se hur du ser ut. Nu är du så tunn så nu orkar du snart inte flyga. Ja, men
Om jag äter så mycket att jag får stora muskler, då kanske jag kan flaxa fortare. Det enda som händer är att du får större mage. Men du, då kan jag köpa ett riktigt brett skärp och så spänner jag det jättehårt om magen. Då blir han kanske mindre. Nej, men nu hör du vad jag säger. Nu får du sluta äta. Ja,